Okej, hur känns det? Är ni taggade liksom? Jag har suttit en stund här nu då. Så detta är ett litet projekt med ett litet museum som ligger avlägset i de halländska skogarna. Långt bort. I Unnaryd, där Julia bor. Det här projektet, skulle du säga något? Kan ta nästa. Okej. Ja. Yes. Jag var inte färdig, men vi kör. Till börjat min ledning. Jag kom från VR-Kup Halland, eller projektet jag jobbade innan. Men som gick över till High Five. Och det handlar om att jag skulle hitta en, vi skulle hitta en arena för det här projektet. Alltså innovationsarena. Känner du till High Five? En! Det är ju jättebra. Två. Perfekt. Så där jobbar jag nu med att tack tech freak när vi hörde förra talaren. Men jag är möbelarkitekt, utbildad möbelarkitekt. Och har varit med ganska länge tills jag blev zen-buddhist. Och det är ju inget yrke. Men då blev jag intresserad av teknologi faktiskt. För att jag använde tech i ett projekt med nyanlända till Sverige, integrationsprojekt, för att förstå det här med vad har utseendet för betydelse och vilka in i andra kroppar så de möttes. Och därifrån är det ungefär 7 år sedan och nu jobbar jag ganska mycket med den här tekniken. Här har vi Julia. Jag kommer från Unnaryd, som sagt, halländska skogarna, Smålands landskap. Och jag är konstnär och arbetar även som grafisk formgivare och kommunikatör och Unnaryds bonadsmuseum. Ekade lite? Nej. Och Unnaryds bonadsmuseum är ju, som ni har fått höra flera gånger, ett litet museum. Stort i bonadsmuseum ligger i Unnaryd som sagt och vi visar sydsvenska bonadsmålerier ifrån 1700-1800-talen. Och som du sa innan, bonad, jag tänker på broderade väggbonader då. Men när jag hör bonad så tänker jag på det här måleriet. Så vi kan hoppa till nästa igen. Som sagt, det är en berättande folkkonst från 1700-1800-talen som är väldigt charmig och naivistisk och färgsprakande i sitt formspråk. Det målades med äggtempera, vilket är jordpigment och ägggula på duk oftast, ibland på lumppapp. Och den här konstformen var väldigt populär i en som geografiskt avgränsad. Åker man söderut ifrån Knäred till exempel så är bonader en broderad vägggrej. Men så bonadsriket kallar vi det och det, då ligger Unnaryd lite i center kan man säga. Och oftast så var det målade berättelser, ofta bibliska motiv, men kring målningarna så växer det ju väldigt många anekdoter som man kan läsa in i bonadsmålningarna. Det vill säga här kan ni se och det ryker ur skorstenen och nedanför så har ni Jerikas murar när de faller och folk går klädda i traditionell sydsvensk folkdräkt eller Unnarydsdräkten fast det ska utspela sig i Jerusalem för 2000 år sedan. Så bonadsmålningarna berättar mycket om bondesamhället och deras syn på sin omvärld kan man säga. Och vi kan ta nästa. Och museet drivs av Unnaryd Jällentofta hembygdsförening och var helt ideellt drivet fram till 2018. Och sedan dess så har vi ett uppdrag från Region Halland så vi får verksamhetsstöd. Och genom vårt uppdrag så ska vi värna och vårda och utveckla kulturarvet och skapa mötesplatser och medverka till förnyelse, spets och kvalitet. Och det gör vi på jättemånga olika sätt. Så vi arbetar dels med att visa upp att tillgängliggöra bonaderna genom att vi håller öppet. Men lokalerna är ganska små och vi har, liksom verksamheten är mest begränsad till sommarhalvåret. Men vi arbetar också med anekdoterna kring, som jag berättade, historierna runt. Vem var målarna? Hur såg man på sin omvärld i Unnarydstrakten och Hallandstrakten och Smålandstrakten
på 1700-1800-talen. Och även själva tekniken och materialet, så vi håller bonadsmålarkurser som jag berättade varje år, flera stycken, och det blir mer och mer populärt och mer eftertraktat. Och vi har även mobil bonadsskola, så jag åker runt i skolor eller ja, det kan vara företag som har kickoffer så här som vill lära sig måla en bonad. För just att få berätta en berättelse i bild eller berätta om sig själv, det är ett väldigt liksom, bra format att förmedla en historia. Och vi kan ta nästa. Så här ser bonadsmuseet ut idag, invändigt. Och som ni ser så är det ganska, eller väldigt, helt fullt är det faktiskt. Och trångt, men väldigt mysigt. Och vi exponerar ungefär 40 målningar i den här byggnaden som är en bunker som är brand- och bombsäker. Men vi har minst lika många till som vi inte kan visa upp på grund av platsbrist. För det liksom finns inte mer väggyta. Och de här är ju från 1700- och 1800-talen, så lokalen måste ju hålla samma temperatur året runt och man får inte släppa in något UV-ljus. Och, under lång tid så projekterade vi för att göra en utbyggnad för att kunna visa upp alla våra bonader. Så du kan ta nästa, Måns. Och så här, det här är det befintliga museet som ni ser i, till vänster där. Så ser det ut idag och vi ville bygga något som, där vi fick plats och där vi även kunde ha mer tillfällig utställningsverksamhet och så här, men som inte tog för mycket fokus ifrån parkmiljön, för det är en väldigt vacker park, Unnaröds hembygdspark, som museet ligger i. Så då hade vi tankar om att man skulle spränga in en laduliknande byggnad som ändå skulle vara liksom en bunker i berget bakom. Så du kan ta nästa också. Lite inspirerad av Louisiana med en glasgång. Och det skulle vara en mötesplats för både konstintresserade och historieintresserade. Men vi jobbade med det här i 8 år tror jag. Och kom så långt så vi hade bygglovsritningar och allting. Men hittade inte hela finansieringen. Det var ganska kostsamt. Så då var vi tvungna att tänka, hur går vi vidare? Hur kan vi nå våra mål och fullfölja vårt uppdrag utan att ha den fysiska platsen. Så vi kan gå till nästa. Så här ser, våra utmaningar är ju helt enkelt att tillgängliggöra bonaderna, kulturarvet, för en allmänhet i alla åldrar. Men som sagt, när vi har 40-50 bonader som vi inte kan visa upp för väggytan är slut, så får man tänka innovativt och nytt. Och vi vill också nå nya målgrupper såklart. Det är ju tonåringar är en svår målgrupp till exempel när det kommer till kulturarv överlag. Vi jobbar mycket med barn som jag sa, så vi håller kurser och målar kurser och så. Och sen vill vi också stärka kulturarvets ställning på konstscenen, för det är fortfarande så att det största intresset för bonadsmåleriet kommer från konstnärer nu för tiden eller internationella konstnärer, men det är fortfarande av någon anledning så att de stora institutionerna och konstmuseerna visar inte fram sina bonader. Alla har sydsvenska bonader i sina samlingar, men oftast i ett arkiv någonstans man inte får se dem. Så det finns fortfarande någon sån här, att man tycker det är lite pinsamt, eller det är dekorativt, det är ingen konst, vilket vi tycker är så skamligt. Och många, även internationella konstnärer som kommer varje år och delta på våra kurser. Nästan varje år kommer det minst 2 konstnärer som har fått stipendier från American Scandinavian Institute i Minnesota. Och de kan inte förstå. De frågar liksom, vad har hänt i Sverige? Varför har ni inte Johannes Nilsson-gator som är uppdöpta efter honom? Varför är ni så... Alltså Carl Larsson är all ära, men Carl Larsson själv sa att han inspireras mest av bonad, sydsvensk bonadsmåleri. Mycket mer än den samtida konsten. Så där har vi utmaning som vi har kämpat för. Och du kan hoppa till nästa. För här kommer Tor in med de immersiva teknikerna. Som... Precis, det är någon som brinner för bonadsmålningen. Ja. Så Unnaryd ligger i skogarna, det var där jag var innan. Och är ganska otillgängligt på ett sätt, men åker inte till bonadsmuseet bara. Oftast, kanske, ibland. Men det otillgängliga gör också att det blir väldigt mycket billiga hus där och att väldigt många konstnärer flyttar dit. Det är det som händer oftast när det är otillgängligt och billigt, att det skapas kultur.
Så det här projektet någonstans, det var ju dels för att hur kan man som ett litet bonadsmuseum, ett litet museum, jobba med ny digital teknik som är väldigt kostsamt. Det kostar mycket att ta in eller utveckla. Det kan kosta en miljon, så framåt lite mindre. Så. Men det konstnären själv har ju väldigt mycket potential att skapa, men den digitala tekniken blir liksom en ganska stor tröskel för att kunna skapa. Liksom man vill göra detta, men bara shit, okej, okay, jag måste sitta och modellera här nu i 3 år liksom, för att få fram den hela saken. Kan byta monster, detta va? Så uppdraget var egentligen att hjälpa kulturskapare med digitala verktyg att förstå dem ganska enkelt. Det var 4 dagar nu, säkert 4 dagars projekt, så det är väldigt kort projekt sådär. Och att man ser ju en trend nu, jag ser ju inom, det är svårt att säga många år, men att det demokratiseras ju nu digitala verktyg. Men också kanske att det här datorn vi är vana vid, det här man måste liksom in och trycka på någonting för att få den att göra någonting. Att vi kan prata med datorn så att den gör någonting. Helst när man får virtuella glasögon och sådär. Varför kan vi inte bara prata med de glasögonen och glasögonen skapar det vi vill se? Kanske ett nytt sätt att visualisera på. Kanske vi inte behöver prata med någon längre. Nytt slags språk som håller på att tas fram. Sådär. Där jag tänker, du ser. Sådär. Och så det var lite det vi undersökte nu med de digitala verktyg som fanns då för 3 år sedan. 2 år sedan, tack. Jag kan inte tid. Och blir innehållet annorlunda om det är konstnärer som liksom blir de som utvecklar själva apparna eller immersiva innehållet jämfört med kanske någon utvecklare som kanske mest kodar och sådär. Vi kan nog byta där. Nu tror jag det ska vara den här, eller nej, den här, efter den här kommer filmen. Okej. Okay. Hur många är det som utvecklar här? Kul att veta. Vi har 2 stycken, 3 typ. Många där bak. Ja, där var, ja, men tjena, vi har ju träffats här borta. Så jag kommer ihåg när jag var lite mindre om man skulle utveckla. Det var ganska jobbigt liksom. Det fanns, tog lång tid sådär. Men nu finns ju motion capture dräkter som vi har köpt den till via Cube också, där man sätter på sig den dräkten. Sen kan du helt plötsligt animera din gubbe du har skapat. Att sätta en benstruktur, om du gör en figur så kan den inte röra sig om du inte har ben i den som en människa. Och det var också krångligt innan. Nu kan man stoppa in det i en mixamo och det sätter benen i kroppen på 2 minuter. Sådär. För en artist som Julian konstnär, att sitta och modellera med en mus kanske ganska komplicerat. Nu kan man faktiskt modellera i VR och skapa med intuitivt. Liksom. Vem som helst kan förstå det. Och fotogrammetri eller NERFs eller vad det nu heter nu. Det utvecklas så snabbt ju. Att faktiskt ta ett fysiskt objekt, modellera det för hand eller bygga det för hand och använda kameran för att skapa en 3D-figur. Så det blir ju inte lika bra kanske då som någon sitter där i flera veckor och skapar någonting. Men åtminstone tillräckligt bra för att kunna använda det. Ja. Nu är det nog filmen nummer 1. Vi hade ju teknikstrul där med min Mac. Så. Just det. Och detta är faktiskt, detta är jag som dansar. En sensuell dans. In i en värld. Och det vill säga jag lockade Julia att gå med på det här projektet. Och så tur är så känner jag Julia sen tidigare. Annars kan det bli lite creepy kanske. För att ofta när man ska liksom formulera ett sånt här projekt, en workshop. Så det är ganska svårt att förklara på telefon, men ni ska vara med på detta. Ni måste testa det här liksom och utforska det här. Bara, jag vet inte hur man har tid, liksom, men när man skickar en sån här, då har alla tid att vara med. Så det vi kan ta nästa bild. Ja, vi kan ta den igen. Och nu 2 år senare då, så har ChatGPT kommit, språkmodeller. Vilket gör att du kan faktiskt programmera. Du förklarar för ChatGPT vad du vill få gjort och den programmerar det. Det funkar väl ganska bra liksom. Du behöver inte motion capture direkt längre. Du kan faktiskt bara ha en telefon, spela in rörelse och det funkar bra. Nu kommer också text till 3D. Du kan skriva text och få 3D-objekt. Det är så där än så länge, men jag tänker om några år så är det ganska bra. Ni behöver inte vara oroliga. Nej, vi var inte rädda. Det kommer gå på det också. Och Midjourney såklart, alltså bildgenerering med AI. Sådär. Och detta är ju bra verktyg, det blir inte perfekt, men tillräckligt bra för att Julia som konstnär kan använda verktygen och faktiskt skapa någonting. Okej, och inte lägga allt för mycket tid och för mycket pengar på det, men du får fram en prototyp som går att använda och testa. Så. Tar vi nästa bild, tror jag. VR-chatt, hur många känner till det då? Det är några stycken. Ja, vad härligt. Jag hoppade in här under pandemin. Detta är en social plattform. Och jag har liksom inte testat innan i VR, för jag var lite rädd. Jag testade en gång för 7 år sedan, och då var någon som träffade mig. Och jag bara tog med headsetet, stängde av datorn och gick därifrån. Liksom, för att det var lite för läskigt. Sådär. Men det här fick mig upp ögonen för mig. Liksom. Okej, detta är framtiden. Vet jag? Ja, det är det. Jag ska berätta. När jag testade detta kände jag, här är framtiden. Du har suttit i Teams-möten.
i liksom ganska länge. Och bara, jag kommer inte ihåg någonting från något möte. Så började jag ha möte med mina kollegor här inne. Och vi hade kul tillsammans första gången. För att vi hade inte träffats innan pandemin. Jag började jobba där under pandemin. Vi bara satt där bara, okej, möte avslutat. Okej, det var färdigt. Jag lärde inte känna någon alls. Men här så dansade vi med andra. Vi sprang runt. Jag kröp runt på alla fyra. Hoppade runt som en någon slags... jag vet inte vad det var. Jag säger inte vad det var. Men, och den här plattformen använder vi till för Bonusmuseet. Just för att det finns redan multiplayer-funktionen. De här funktionerna finns. Du kan bjuda in folk från hela världen till Bonusmuseet. Och då kommer nästa fråga, okej, men hur gör man då när man bjuder in folk? Och då kan man få gå ut i de olika världarna och locka in folk. Kom in här till min bonusvärld. Ja, vi kan byta den. Nu tror jag att, ja, precis, ja. Här kommer en film nummer två som skulle ha setts här egentligen, ja, okay, automatiskt. Om min Mac hade funkat. Så här, precis som Tor berättade, så det här projektet var ju egentligen bara fyra tillfällen över en höst. Och tanken var väl att vi skulle sitta mer hemma än vad vi gjorde. Men här vill jag skapa en virtuell bonadsvärld med tredimensionella hus. Så de är tagna från lite olika bonadsmålare i olika tider. En del är målade på 1800-tal, en del är målade på 1700-tal. Och ja, du kan hoppa tillbaka hit, ja. Ja, det är en film till där. Men... just det, det kommer en film. Nej, nästa är... Vi kan ta nästa bild. Men vi ville också... Alltså, vi ville ha en virtuell bonadsvärld, men vi ville också ha någon slags interagerande. Alltså att man fick möta någon eller göra någonting som levde. Så det här är en av våra galjonsfigurer som vi använder i Bonadsmuseum, ofta i kommunikation och så här. Vi kallar henne för Bonadsflickan. Hon är en av de fåvitska jungfrurna som går mot Gud med den brinnande facklan. Och målad av Johannes Nilsson 1808, tror jag. Så skulle vi försöka gestalta henne i fysisk form eller i 3D. Så det var mitt försök att få henne. Skapa en docka som vi sedan skulle kunna scanna in. Som man skulle kunna vara som en avatar i den här bonadsvärlden. Så vi kan gå till den sista filmen nu. Och detta är ju våran prototyp som sagt inte, alltså dels inte var gjord av något proffs, utan jag fick hjälp av Tor med hans kunskaper till att alltså ändå relativt användarvänliga program skapa detta. Och det har blivit liksom startskottet till våra visioner för hur vi kan bygga ut Bonadsmuseum utan att fysiskt bygga ut det. Än i alla fall. Ja, du kan ta nästa. Och nästa. Där. För visionen är då att, såklart ett levande kulturarv, men att förstärka upplevelsen av folkkonsten. Vi vill ju inte fasa ut oss själva, men vi vill skapa ett komplement till det fysiska museet. Kanske för att locka folk till det fysiska museet, men också för att någon som bor i Japan och bara wow, jag vill besöka Bonadsmuseet nu klockan 2 på natten en tisdag, ska kunna göra det. Och då skulle man kunna skapa den här virtuella bonadsvärlden där man kan gå in och uppleva de olika bonadsmästarna. Det kanske är ett torg med alla de här olika husen målade av olika bonadsmästare under loppet av 150 år. Och man kan gå in i huset så kan man se de fysiska bonaderna som vi inte har plats med kanske i museet att visa upp. Och man kan få en guide som interaktivt står där och kan berätta och interagera med besökaren. Och vi har också sett hur man kan använda den här tekniken för att, alltså som PR, eller för att pitcha en utställningsupplevelse. Som jag var på Kalmar slott på den här Van Gogh Alive, eller vad den hette. Och vi blev ju helt mindblown, vi var där allihopa från Bonadsmuseum. Och bara, vi måste ha en sån här nomadisk utställningsupplevelse med bonader. För att få oss svenskar att få upp ögonen för det här kulturarvet och hur fantastiskt det är. Och då skulle man kunna ha den här, bygga upp hela den utställningsupplevelsen virtuellt och skicka den till MoMA i New York och bara här, in här med dina VR-glasögon så att man kan gå runt och titta och känna och höra. Och på det sättet kan det fungera som ett verktyg för att sälja in en utställningsupplevelse.
Och sen har vi tankar om att i det här immersiva bonadsvärlden att man vill ha för att locka barn och ungdomar att man kan ha teater eller dansföreställningar eller Tor är väldigt inne på teknofester, att man har en live DJ som står och har teknofest inne i bonadsvärlden för att locka så många breda målgrupper som möjligt. Mm. Det är jättebra det, tycker jag. Tänk er kulturarvsklubben. Man kommer in där i något kulturarv på Ljusstava och en live DJ som spelar. Och så möts man där inne. Det är så jävla bra det. Vi kan ta den om ni vill. Men vi måste liksom... Om vi kan ta den sista också. För det är våra tankar eller slutsatser av det här projektet var ju att även om det är ganska användarvänligt så behövs det alltid mer tid eller mer resurser eller dedikerade medel som är sökbara. För vi med vårt verksamhetsstöd skulle aldrig ha råd att bygga den här virtuella bonusvärlden, för då skulle vi få hålla stängt. Vi har inte råd med personal. Så sökbara stöd. Och att man verkligen behöver någon som typ Tor då, som hänger med i utvecklingen. För som Tor sa så för 2 år sedan såg det redan helt annorlunda ut. Alltså tekniken går så snabbt. Så hade jag börjat bygga på den här för 2 år sedan och kanske varit färdig nu så hade den redan varit daterad. Men det hade funnits mycket lättare verktyg. Ja, nya möjligheter med AR. Det hade du roliga idéer. Ja, precis. Vi är väl lite där nu. Liksom. Vi har testat Julia, du har fått en inblick ju, i att skapa. För det är ju ganska svårt. Om man visar någonting för Julia när jag dansar den här världen till exempel så är det ju som magi för någon som inte har skapat något innan själv. Och att man får se med dansa såklart. Men nu har du ändå testat på det och det kan inte lika magiskt längre. Så där, du förstår ändå hur man kan göra. Och därför kan du bli en del i processen också. Med någon som är lite bättre på att utveckla då. Och nu kommer ju mixed reality starkare också, vilket ger nya möjligheter, till exempel med de här bonadsmålningarna som inte får plats i museet. Där skulle man då kunna titta på bonadsmålningarna, men också trycka på knapp för att få de andra bonadsmålningarna i museet till exempel då. Så mixed reality, det blir ju en ny möjlighet på ett annat sätt, som kan vara mer tillgängligt också på platsen då att använda. Så man inte är helt fast i en VR-miljö, för man vet ju att man kan ju liksom bli ganska åkhugg sådär. Ja, så vi jobbar vidare med detta nu genom High Five och vi har lite dialog och jag testar teknik och kommer till Julia och säger det här, vi måste testa det här. Så att det är lite pågående arbete. Kanske bra nätverkan det här också med elever på ja, där har vi match, tänker jag också. Perfekt. Ja, nej, men det var väl det vi hade. Mm. Jag har nog en sista slide här där bara visionen av en immersiv utställning på ett slott kanske. Och nästa är våra kontaktuppgifter om man vill.